Jättebra, gumman! Hallå! Så ja! Ah, vilken fin tjej! Ah. Vilken duktig flicka du är! Eller hur, gumman? Ja! Så duktig! Ska vi gå igen? Ska vi gå hem nu? Jag kortar in på skillinjen lite först. Så! Åh, vilken dålig kompis jag har. Ja, bra! Så. Hittar du hem till stallet nu, gumman? Vi ska hem. Ja, precis. Då ska du svänga där, ja. Ja! Ska du få komma hem till stallet nu? Vad roligt! Ja. Kom här. Kan jag gå här? Röda! Ja, där är jag. Nej, nu försvinner ur bild. Så. Jättebra, gumman. Komma lite närmare dig. Nu skakar jag kameran här. Så. Men så vill jag ha det lite avstånd från mig. Så, ja. Ska vi byta sida? Stopp. Oh. Nej, nej. Ja. Byta sida. För solen skimmer. Mm. Nej, gumman. Kan gå igen. Ja, bra. Så, ja. Åh, vad fin du är nu, tjejen. Ja. Jag kortar in och skär in lite. Ja. Oh. Bra. Vilken duktig tjej du är. Ja, bra. Du var duktig idag, gumman. Du var jätteduktig. Men du kan ju liksom gå på lite. Så bra. Hit bort ska vi. Inte i stallet. Oh. Oh. Bra, gumman. Du är så duktig. Ja, vet du det? Du är så otroligt fin också. Vad brudar? Fin, gumman. Kom. Hallå. Ska jag få se dig? Hej! Vad fin du är, gumman. Ja. Ja, det finns mat. Så mysigt. Jag har börjat låta dig äta nu. Så mysigt med mat. Ska vi gå hem? Mm. Ska du gå hem nu? Nej! Bra. Så. Ja, duktig tjej. Ska vi stoppa in den här eländiga saken igen? Nej. Bra. Vilken duktig flicka du är. Vet du det? Mm. Jag har filmat i 5 minuter. Ska vi stänga av då, gumman? Vi tar fram i stallet. Ja, du har varit så himla duktig. Mm. Det har du.